42,08. Temperaturen klockan 12 varje dag under en vintersemester i fjällen var, som ni ser där. Och det var 8 stycken där. Och jag skulle bestämma medianen. Så vad ni kan göra först är att... Nej, jag ska ta en annan. Denna. Ja, där. Medianen ska ni räkna att vi har 8. Och sen adderar vi med 1. Så har vi dividerat med 2. Så vi har 9 dividerat med 1. Så 4,5 platsen då. Så om vi börjar från högst. Eller minst menar jag. Lägst. 21, negativ 21, 21 grader då. Förlåt för det. Negativ 21. Varför jag tänkte en kommatecken där. Och sen vi har negativ 7. Och sen negativ 3. Och sen en till negativ 3. Och sen vi har negativ 2. Och jag skulle vilja ha fjärde och femte. Så här vi. Som jag pekar nu. 1, 2, 3, 4, 5. Så det måste vara i mitten där. Där är 4. Hur man hittar den? Vi har negativ 3. Adderar man det? Så man adderar de två värdena som ni ser. Negativ 3 och negativ 2. Sen dividerar vi med 2. Och det är vår median. Så har vi median. Är lika med negativ 5 dividerat med 2 är negativ 2,5 grader Celsius då. B. Hur många procent av dagarna är temperaturen lägre än medianen? Så alltså lägre än negativ 2,5, så ska vi väl räkna. Då har vi 4 stycken. Då har vi 4. Då har vi 4 av 8. Då har vi 0,5. Då har vi 50% av dagarna. Sen C. Beräkna medeltemperaturen. Så har vi där nu. Vi har... jag skulle negativ 2. Addera med 3. Addera med 1. Addera med negativ 3. Addera med 0. Addera med negativ 21. Adderar med negativ 3 igen. Adderar med negativ 7. Dividerar med 8 stycken. Så medelvärde. Eller medeltemperatur. Är lika med. Räknar. Negativ 2. Adderar med 3. Adderar med 1. Adderar med negativ 3. Adderar med, naturligtvis 0 behöver vi inte. Negativ 21. Adderar med negativ 3 igen. Adderar med negativ 7. Och sen dividerar vi det med 8. Så har vi negativ 3,5. Vi fick negativ 28 som sagt. Negativ 28 dividerar med 8 så får vi negativ 3,5. Grader per dag. Här. Är också per dag. Finns det D? Okej, D. Hur många procent av dagarna var temperaturen lägre än medelvärdet? Så om vi kollar här nu, vi har gjort här ändå. Så har vi, de är högre, så har vi bara 2. Så har vi 2 av 8, det är en fjärdedel. Och det är 0,25 om ni vill visa det. Och sen det är 25%. Så. Och som jag sa, naturligtvis jag har gjort fel här. Jag glömde att... jag vet inte vad jag gjorde. Men om man tittar på min just nu när jag har rättat till mig. Så har vi minus 3 plus, minus 2 plus 3 plus 1, minus 3, minus 21, minus 3, minus 7, negativ 32 ska det vara. Så jag fick fel där.
ber om ursäkt där. Så den här måste vara fel nu då. Så har vi 32 där. 32. Så har vi negativ 4 där. Grader Celsius. Men den ändrar inte 25. Därför är det fortfarande två stycken som är lägre än medelvärdet.